Folkbildningen finns i hela Sverige, men förutsättningarna och behoven som studieförbund och folkhögskolor möter varierar mellan olika delar av landet. På landsbygden berikar folkbildningen kulturlivet och skapar viktiga mötesplatser för samhällsengagemang och kompetensutveckling. Samtidigt är den ofta integrerad med och beroende av det omgivande lokalsamhället. Det här visar rapporten Folkbildning i landsbygder som Folkbildningsrådet har tagit fram i samarbete med 5 forskare. Mitt namn är Tor Rutgersson och i den här filmen ska vi titta närmare på den här rapporten. Bland annat genom att prata med en av forskarna som ligger bakom den. Om du tittar på det här under vår premiärvisning så finns också möjlighet att ställa frågor till representanter från Folkbildningsrådet i kommentarerna. Och den här filmen är textad och du aktiverar textningen genom menyerna i YouTube. Varför är det intressant att studera folkbildningens betydelser specifikt för landsbygden? Jag har ju skrivit det här tillsammans med 4 kollegor och jag tycker att vi kan nämna dem. Det är dels Pelle Åberg som jag jobbar tillsammans med på Marie Cederschiölds högskola. Sen är det Marie Nordfeldt från Karlstad universitet, Patrik Kras och Kjell Hansen från Ultuna lantbruksuniversitet. Dels så har ju folkbildningen, inte minst folkhögskolorna men även studieförbunden, liksom alla folkrörelser i Sverige, etablerades på landsbygden mycket tidigt. Vilket är intressant, det finns ju en intressant historia här. Folkbildningen spelade en stor roll för att bära landsbygdens röster, för att utveckla dem, för att landsbygdens folk själva skulle skaffa sig den utbildning de behövde. Mm. Därför att vi levde i en, liksom nu menar jag, med en urban norm som ställer gärna landsbygden lite vid sidan av. Och det är fortfarande så att städerna och de urbana tillväxtområdena är de som ådrar sig medierna, politikerna och andra stora intresse. Där satsas det pengar. Jag förstår inte hur man tänker sig att ett land av Sveriges typ, alltså jämför då med Holland och Belgien som är ett annat, men den ganska stora arealen och glesbefolkade, att vi ska kunna ha en nationalstat om inte hela landet får räknas in. Och där är folkbildningen viktig. Så åtminstone ur de 2 perspektiven så är det ju intressant att se, alltså undersöka folkbildningens ställning och roll, betydelser och roll. Det är ju de ord vi har använt. Ja. Ja, vi har flera tidigare undersökningar innan eran där vi tittar på folkbildningens betydelse på olika sätt. Där landsbygden eller landsbygderna dyker upp utan att stå i centrum, så blir de intressanta. Vi har tittat på folkbildningens roll för kompetensförsörjningen i landet till exempel och hittar att just på landsbygderna så har man en mer avgörande betydelse. Vi har tittat på folkbildningens betydelse i marginaliserade stadsdelar och hittar att just i sådana områden så blir man särskilt betydelsefull för framförallt kanske det civila samhället och människors självorganisering. Paralleller till landsbygden. Och vi har ju myndigheter utanför oss, som Myndigheten för kulturanalys till exempel, som i flera rapporter har belyst folkbildningens betydelse för kulturlivet i hela Sverige. Och lyfter just landsbygden, att om inte det fanns bibliotek och kanske framförallt studieförbund, så skulle vi kanske inte ha något kulturliv överhuvudtaget. Så det dyker upp många pilar som pekar mot landsbygderna. Så därav den här studien. Och då känns det som att vi närmar oss en viktig kärnfråga. Du nämner olika exempel, men det är klart att alla som tittar är nyfikna nu på vilka sätt, vad kommer ni fram till? Hur bidrar folkbildningen då i lokalsamhällen på landsbygden? Ja, hur många timmar har jag på med att svara? Dels har det ju med kompetensförsörjning att göra, som jag nämner.
Alltså både studieförbunden men inte minst folkhögskolornas utbildnings- och bildningsinsatser är ju jätteviktiga för att människor på landsbygden som måste åka väldigt långa avstånd för att gå vidareutbildning. Alltså, vi tänker ju inte på det när vi bor i Stockholm. Man tar tunnelbanan. Men där är det att åka 10-15 mil med bensinpriser som gör att folk inte riktigt har råd att göra det. Så det är klart att det där spelar roll då. Det har att göra med kulturutbud som också Eva nämnde upprepar. Men det är ju så viktigt så att det tål att göras. Jag skulle också vilja lyfta fram, vad ska vi säga, demokrati eller deltagaraspekt. Alltså idén att vid sidan av den institutionaliserade politiken, de beslut man fattar, så måste människor få vara med och ta ställning, diskutera med varandra men också med politiker för att göra sin röst hörda, för att förstå lite bättre av politik, för att, ja, det finns många skäl. Där har vi sett att folkbildningens både mycket synliga men också osynliga verksamheter spelar en jättestor roll för att hålla den deltagande demokratin, den deliberativa demokratin på landsbygden, att inte bara hålla den levande utan göra den möjlig. Så det där menar jag är otroligt viktigt. Och du återkommer till, både nu och ni gör också i rapporten många gånger, det här med det osynliga. Och då undrar jag lite grann, vad är det för viktiga betydelser som är osynliga? Är det att vara spindeln i nätet? Är det att skapa infrastruktur? Vad är det här osynliga? Mm. Tack för frågan, för det här är ju bland de roligare saker vi såg. Och det här var verkligen en genuin upptäckt. Det hade vi inte kunnat lista ut innan. Och då behöver jag dela upp folkhögskolor ifrån studieförbundens verksamhet. Vi får tala om bara en för sig, för de yttrar sig på lite olika sätt. Om vi börjar med folkhögskolorna så är ju de mer påtagliga. Alltså taktila säger man ibland. Alltså det går att peka på en folkhögskola. Var ligger folkhögskolan? Ja, du tar till vänster på gatan där nere och så ser du det huset. Men eftersom de flesta folkhögskolor, särskilt på landet, har så en lång historia så är de också, och de är en term vi använder, inbäddade i den kulturmiljö, historia, sociala sammanhang som de befinner sig i. Och med inbäddad menar vi att med tiden växer man in, både formas av, men formar det sociala sammanhang man befinner sig i. Och när det där har gått tillräckligt långt, eller vad man ska uttrycka det, alltså för att vara så tillräckligt länge, då blir det ju också osynligt. För då blir, även om folkhögskolan som byggnad är väldigt synlig, så blir dess närvaro så förutsatt. Så det blir som en osynlig del av det som den här mindre orten på landsbygden skulle kunna vara. Så kommer vi till studieförbunden. Där är det ännu tydligare. Det vi upptäckte, det var att det, på de orter vi har undersökt, så har studieförbunden nästan ingen eller mycket liten egen verksamhet. Och deras verksamhet går ut då på att göra, samarbeta med organisationer i det lokala civilsamhället. Så när hembygdsföreningen ska ha sin, jag tror att de hade en slags höstfest, för att skördefest med kakfat och sådär. Då var det lokala studieförbundet som klev in och hjälpte till med organisering, resurser, affischering och lite sånt där. Det vi ser är ju hembygdsföreningen. Och vi kan tala med hembygdsföreningens engagerade ordförande. Men utan folkbildningens stöd bakom så hade det inte blivit, i alla fall inte på samma sätt. Och då blev vi väldigt liksom förundrade över det där och kollade faktiskt på lite mer central nivå. Mm. Hur mycket av, heter det öppen verksamhet? Ja, eller, du kan kalla det. Ja, har man på landsbygden? Och det är ganska liten. Och på den ort vi var så frågade jag. Och då sa han, de bara skakade på utningen, vi har inget sånt. Vi gör det. Och då tror jag att jag kan citera. Så där gör man bara i storstäderna. Här jobbar inte vi så. Utan studieförbunden har en stor verksamhet. De gör oerhört stora insatser. Men de gör det som struktur för det lokala civilsamhället.
de är också entreprenörer mellan organisationer. Mm. Därför att på många orter finns det ju bara ett, kanske två studieförbund som är verksamma. Och då blir det så att samma verksamhetsutvecklare åker till alla organisationer. För det finns bara dem. Och på en organisation så upptäcker man att här fanns det ju någon dam eller herre som är jättebra på Teams och digitala verktyg. Men ganska dålig på affischering. Och så åker de till nästa organisation och där ser man att det fanns behov av digitala verktyg, men de kan affischering. Och då gör ju de här verksamhetsberättelserna utvecklarna så att de säger, ja men du, jag ser till att tussar ihop er så ni kan lära er varandra. Mm. Så de bär kunskap, alltså resurser och behov mellan organisationerna. Och på det sättet så stärker de den infrastruktur som vi ser som ett lokalt civilsamhälle. Ja, så det är vad vi menar med folkbildningens osynliga närvaro. Och Eva, det här måste ju vara spännande för dig och för Folkbildningsrådet just med de här termerna. Inbäddat och osynligt, eftersom det ofta är en utmaning att hitta bra sätt att beskriva det som folkbildningen gör. När jag lyssnar och så hör jag dig berätta om osynligheten och jag hör dig berätta om hur man anpassas och påverkas av förutsättningarna på landsbygden. Då tänker jag, om ni skulle, eller du skulle skruva på frågan ett varv till då för att synliggöra det här, det är: vad skulle det betyda om folkbildningen försvann? Mm. Om studieförbunden försvann därifrån och folkhögskolan försvann därifrån? Mm. Jag tror i alla fall att initialt, man vet ju aldrig hur människor anpassar sig över tid. Nej. Men initialt så tror jag att skulle man rycka ur folkbildningen, ur ekvationen, då skulle man förlora en massa kunskap, en del resurser, en stor del av entreprenörskapet och det sammanhållande kittet som gör att de här organisationerna på ett väldigt sömlöst sätt, säger man i stan, håller ihop och kan byta resurser emellan. Jag tror också att man skulle förlora den där referenspunkten. Och då ligger ju oftast folkhögskolorna i någon form av lokalsamhälle. De ligger ju inte så ofta mitt ute i skogen. Dit man åker, ja men jag handlar väl i affären och så går jag på Systembolaget och så åker jag förbi folkhögskolan. Alltså det är på den väldigt vardagliga inbäddade nivån. Och skulle det försvinna så skulle man förlora någon slags djup, både socialt och historiskt i de här orterna. Sen kanske det hade hanterats eller adapterats till efter 50 år, det vet ju inte jag. Men det skulle hända. Och det skulle vara en väldig förlust för landsbygden. Det är så himla spännande. Ja. Men jag tror att jag förstår det här inbäddade och osynliga väldigt mycket när det kommer till studieförbunden. Och det har att göra med att jag har min bakgrund där i den världen också. Men jag skulle vilja förstå lite mer hur folkhögskolorna har den typen av roll. Hur de är med och skapar den här infrastrukturen. Folkhögskolorna växte ju fram på mitten av 1800-talet, de flesta. Särskilt de på landsbygden. Som ett sätt för landsbygdens befolkning att både göra sin röst hörda i kommunalpolitiken. Men också att bli bättre lantbrukare. Så det var ju därför de växte upp. Så lång historia har de och så djupt förankrade framför allt i skogsbruk och bonde, alltså jordbruksområden är de ju. Sen kom rörelsefolkhögskolor och så, ja. Men de första är faktiskt landsbruk. Och den där historien lever ju någon mening kvar. Alltså talar man med människor, särskilt den äldre generationen, så är de ju väldigt medvetna om att det är på det här viset. Och de har kanske själva gått på folkhögskolan. Deras föräldrar har förmodligen gått på folkhögskolan. Som också kan vara ortens stolthet, om man uttrycker sig lite högtidligt. Det där är ju en viktig del av verkligheten. För vi har ju då, jag satt och pratade om de här andra studierna. Vi har ju till exempel en studie som heter Folkbildningen
och landets kompetensförsörjning. Och det är, den visar ju att framförallt just i det som kallas väldigt glesa landsbygder så har ju folkbildningen betydelse för arbetsmarknaden på orten. Vi, Folkbildningsrådet, folkbildningen, presenterar oss ju gärna som en arena, en rikstäckande arena. Vi når ut överallt och vi är tillgängliga för alla människor. Vi är en resurs för alla. Mm. Är det så, skulle du säga, när du tittar på landsbygderna? Nej. Är man en resurs? Vilka står utanför i så fall? Mm. Vi tror att det här handlar om att det finns historiska kedjor utav vänskaps-, familje- och grannband. Mm. Sociala täta relationer som etablerar det lokala civilsamhället. Och skulle vi börja peka ut dem som står utanför, ja, då är det ju inte bara utanför studieförbunden och lokala civilsamhället, utan det är utanför gemenskapen. Och så har vi resonerat och därför ser vi dem inte. Sveriges lands- och glesbygder erbjuder ofta ett rikt och myllrande kulturliv som ofta är ideellt organiserat. De stora institutionerna finns sällan på plats, utan det är studieförbunden och folkhögskolorna, det är folkbiblioteken och det är kulturskolan som tillsammans står för mycket av den grundläggande infrastrukturen för kultur och bildning och som finns i landets alla kommuner. Och när det gäller just folkbildningen så är det ju en helt unik plattform för kultur och bildning i hela landet. Folkbildningen stöttar med lokaler, med infrastruktur för kultur, plats för möten, stöd till arrangörer, stöd till ett lokalt drivet och lokalt förankrat kulturliv. Och därför är det så viktigt att vi politiskt gör vad vi kan för att värna den unika infrastruktur för kultur och bildning som folkbildningen står för i hela vårt land. Mitt namn är Fredrik Strömberg. Jag är avdelningschef på Studieförbundet Vuxenskolan Skåneland, en av SVs 28 avdelningar. Vi har verksamhet i 27 av Skånes 33 kommuner. Mycket av vår verksamhet sker på den skånska landsbygden och med deltagare som bor och verkar där. Det vi ser som oerhört viktigt med att finnas på landsbygden är att vara en del av de lokala nätverken och dessutom bidra till att skapa nya, att fånga upp intressen och sånt som lyfts av medborgarna på landsbygden. Att vara tillgänglig part och bidra till att utveckla landsbygden och stärka både individerna som bor där men också landsbygden i sig. Våra verksamhetsutvecklare som jobbar på landsbygden bidrar med många timmars arbete, informellt och formellt, med att stötta civilsamhällets styrelser och aktiva. Att hitta finansiering, att skapa nya vägar, vara ett perspektiv i diskussioner om hur man kan utveckla sin verksamhet. Det syns ju inte direkt den här verksamheten om vi går till folkbildningens rapportering och den delen som är statsbidragsberättigad. Men det är en oerhört viktig del på landsbygden att finnas, att vara relevant och att bidra med den här kompetensen och den tiden. Utöver det har vi ju på många orter även lokaler som kan nyttjas av civilsamhället och intressegrupper och individer på landsbygden. Vi vill möta engagemanget som finns på landsbygden och det gör vi, men vi kan bli bättre. Vi vill också vara en aktör som har örat mot marken. Vad är aktuellt just här? Finns det någon idé? Kan vi vara med och så ett frö eller kanske vara den som får fröet och gro och blir en ny idé eller en ny verksamhet eller bara vara den som ser till så att de kan ta nästa steg och komma vidare. Vi vill också vara en relevant samtalspart för kommuner på landsbygden. Där vi kan föra samtal om kommunens utmaningar och behov och på vilket sätt vi som folkbildningsaktör kan bidra. Vi sitter på nätverk och egna resurser av personer som brinner för utveckling av landsbygden. Det är någonting vi borde arbeta med tillsammans. Vi kan samla de här krafterna och bidra till kommunens och landsbygdens utveckling. Då är vi tillbaka i studion här med Johan och Eva och vi har fått höra lite röster
från verkligheten, kan vi väl säga. Jag tänkte på den här sista från SV om verksamheten i studieförbundet på landsbygden. Vad fick ni för tankar av den? Det jag spontant tänker, det är ju att det bekräftar det som vi såg i den här studien. Och som jag också ska säga, vi såg i en tidigare studie som jag gjorde med en annan kollega för Arvsfonden, och det var precis samma sak, nämligen att studieförbunden, folkbildningen, beskriver någon slags, ska vi säga, då var metaforen ett blodomlopp som finns bakom verksamheten. Det är samma idé, fast det är en annan metafor. Sen om man får säga någonting mer än det självklara, så om jag ändå får uppmana till att vara stolta över och vara glada över de där samtalen, samarbetena, samverkan och vad det är, att det räcker långt nog. Jag är inte alltid säker på att man måste säga och sen gör vi det här också, utan kan man vara det här osynliga kittet eller blodomloppet eller vad vi nu ska ha för metaforer, så tror jag att man gör väldigt mycket mer än man riktigt begriper. Så var stolt över det. Stolt men inte nöjd är en sån här gammal parol, eller vad säger du, Eva? Och jag har halkat lite tillbaka till det vi pratade om tidigare. Däremot, när vi hör om folkbildningen som nätverk, blodomlopp, osynligt kitt. Men utifrån era studier, tänker jag, Johan, är det något som skulle säga att alla känner sig välkomna inom folkbildningen? Känner sig alla bekväma inom folkbildningen? Är man det här nätverket på landsbygden? Nej, det korta svaret är nej då. Jag menar inte att vare sig studieförbund eller folkhögskolor skulle bli apolitiska eller icke-normativa eller inte ha värderingar. Förutom att det är utopiskt, för det kan ingen, så vore det en förlust. Därför att en del, det som bär det, är ju också att man har en idé kring allas lika värde, att alla ska inkluderas, att alla ska vara välkomna och sådär. Detta är gott och jag hoppas att det ska fortsätta. Men det finns ju en paradox här. Alltså lever man, vilket ju faktiskt är fallet på en del av dessa orter, att man lever i en politisk situation där inte alla är överens om att alla ska inkluderas. Då blir det ju så, och vi har ett exempel på det också, där de som inte tycker att alla ska inkluderas inte blir inkluderade i den folkhögskola som menar att alla ska inkluderas. Folkbildningen har en stolt och vacker tradition att erbjuda ett gemensamt golv där även de som inte tycker samma kan mötas. Ibland i konfliktfyllda och andra samtal, men där ändå samtalet kommer till stånd. Men då måste folkbildningen, och då har vi sett i folkhögskolorna, erbjuda även de som inte stämmer in i den inklusiva värderingen att känna sig lika omfattade, inkluderade och välkomna som de andra. Därför att annars kommer de samtalen inte till stånd. Utan då är det så att vi som har de här värderingarna och tycker samma och tycker det där är viktigt, vi träffas och bekräftar varandra. Och de gör ju samma sak, fast i sina hus, i sina lokaler. Och mindre begriper vi varandra, och mindre behöver vi bry oss om att skärpa våra argument och lära oss varandra. Och detta är en förlust. Så oerhört spännande. Jag tror att en bra fortsättning på det här resonemanget är att lyssna till ytterligare några röster. Och då är det så att jag har fått in ännu fler tankar som jag tänkte att vi skulle kunna reflektera kring. Ni känner förstås till Nassem Tavesadeh som finns på Södertörns högskola. Han forskar om offentlig förvaltning, politik, demokratiteori och har fokus då på politiska processer, städer och styrning i samtiden. Och han har ju varit med och skrivit den här rapporten för Folkbildningsrådet.
Han ansvarade för den, folkbildning i marginaliserade stadsdelar. Han har läst er rapport och har skrivit ner några tankar som jag tänkte att jag skulle läsa upp för er. Och han har dragit då paralleller till hur folkbildningen fungerar i städer. Han skriver bland annat att folkbildningen blir mer och mer relevant även i städer som präglas av segregation. I socioekonomiskt utsatta områden så har invånare generellt sett lägre inkomster. Det handlar om sämre hälsa och det handlar om att man upplever en stor vanmakt. I det så är det lokala föreningslivet centralt för invånarnas sociala gemenskap. Men de kämpar ofta i motvind. Så att i rikare områden, då är studieförbundens och folkhögskolornas verksamheter en arena för medelklassens självförverkligande. Det handlar om att människor repar, de sjunger, de dansar, de fotar, spelar teater, går kurser i olika specialintressen. Men i utsatta områden, då fungerar folkbildningen mer som en brygga för invånarnas grundläggande deltagande i samhället. Så här deltar människor i cirklar och kulturprogram och kurser för att ta del av på något sätt basal service och ett sammanhang. Så att på folkhögskolornas allmänna kurser, ja, då studerar eleverna från de här områdena för att få grundläggande behörighet. Och lokala föreningar får möjlighet att bedriva verksamhet under liksom värdiga villkor och med kompetent handledning från studieförbund. Det är cirklar, det är program, det är också projektfinansiering som bidrar till att etablera mötesplatser som fungerar som kvarterens vardagsrum på något sätt. Och här i detta så uppstår då nya nätverk, idéer, kreativ problemlösning. Men folkbildningen kan också göra mer. Folkbildningen kan ta en större roll, menar han, i att motverka segregationen, förbättra livschanserna i orten och i synnerhet för ensamstående föräldrar och andra med svag ekonomi. Men för att det ska hända så krävs att folkbildningen skapar god samverkan med lokalt förankrade föreningar och engagerade individer genom att bidra med öppna mötesplatser med låga trösklar. Så det här var något då som Nassem skrev, och han avslutar också med att säga att studieförbund och folkhögskolor som deltar i ortens mobilisering lever i sina bästa stunder, så skriver han, faktiskt upp till folkrörelseidealen. Och jag tänker att mycket av det här påminner om den här rollen som ni pratar om att folkbildningen har i landsbygder. Så att det verkar finnas liksom också i förorten någon slags liknande ska vi säga, liksom roll att ta i alla fall för folkbildningen. Vad tänker du när du hör det här? Nej, men det är som du säger, det är jättemycket av det där som Nassim skriver som är väldigt likt. Ja, nej, men jag delar ju det. Han kanske inte har sett i samma omfattning att de folkhögskolor som befinner sig i de utsatta områden tar emot deltagare ifrån städer och medelklassområden. Därför att de tycker det är trevligt att gå på en folkhögskola ute på landsbygden. För det är vackert där och man gärna vill vara i naturen och det finns en speciell känsla där. Det kanske inte är lika vanligt att etniskt svenska medelklasspersoner åker ut till förorten och går på en folkhögskola där. Medan de deltagare som kommer från orten och som går där därför att de kraschade i högstadiet eller det blev inget bra och fick det som folkhögskolorna är så fantastiskt duktiga på, nämligen ge människor en andra chans som är helt fantastiskt. Men det finns en klassskiktning, det finns en klassstratifiering i de här klasserna som kanske inte finns där. Ja, det är väldigt olika deltagargrupper på flera sätt. Även om man gör väldigt mycket också lika saker. Så på Folkbildningsrådet så har vi faktiskt begärt fram siffror från SCB för att titta på vilka deltagare man når på de här två. I någon mening marginaliserade delarna av landet. För att om man tittar i marginaliserade stadsdelar, och det här gäller både studieförbund och folkhögskolor, så är deltagargrupperna, det är många utrikesfödda. De är yngre.
Man har, det är jämförelsevis många män man når i städerna och så vidare. Tittar man på de mest glesa landsbygderna så når både studieförbund och folkhögskolor. Här är en stor andel svensk födda i Sverige förstås. Medelåldern är högre, andelen kvinnor är högre. Här finns det relativt många deltagare med en funktionsnedsättning på landet. De finns inte på samma sätt i städerna. Det som förenar de här grupperna, det är att generellt ser man också att inkomsten är lägre. Både i städerna och på landsbygderna. Så är deltagarnas inkomst lägre än befolkningen i övrigt. Ja, ja, det var ju intressant. Det är faktiskt det. Ja. Hörrni, vi ska hinna med en studie till som Folkbildningsrådet har publicerat. Ja, vi ska inte läsa hela den, men vi ska få lite input. Och då handlar det om den här, Folkbildning och landets kompetensförsörjning, av Lina Bjerke och Charlotta Melander. Och Lina Bjerke är lektor i nationalekonomi vid Handelshögskolan i Jönköping och forskar då bland annat om dynamiken mellan stad och landsbygd, kompetensförsörjning och innovation, vilken effekt det har på platsutveckling. Och sen Charlotta Melander är professor i nationalekonomi vid Handelshögskolan i Jönköping. Och hennes forskning fokuserar på vad som kännetecknar platser där många vill bo och platser där få vill bo och vilka effekter det får då för utvecklingen. Och de har också skrivit långt till oss efter att ha läst er rapport. Och jag har valt ut några delar som jag ska läsa upp för er nu. Tillgången till kompetens är idag en av de viktigaste faktorerna för en god regional ekonomisk utveckling. Med tillgång till kompetens framstår regionen som en mer attraktiv plats för företagsetableringar. Det blir fler arbetstillfällen. Och därmed även mer skattepengar att fördela för att skapa en god livskvalitet. Vår rapport, skriver de då, deras rapport alltså, undersöker bland annat deltagandet i folkbildning över olika typer av kommuner. Och visar på hur det råder en högre deltagandegrad i landsbygdsområden. Sådana områden har ofta lägre sysselsättningsgrader, begränsad tillgång till andra former av utbildning, en mindre andel högutbildade invånare och färre möjligheter till högkvalificerade jobb. Och det gör att folkbildningen potentiellt då har en viktig roll att fylla i geografiska områden där det traditionella utbildningsutbudet inte når fram. Folkbildningsdeltagare, igen generellt, är mer benägna att fortsätta med ytterligare studier efter sitt deltagande, förutom i direkt studiemotiverande kurser visar det sig. Och landsbygderna, som ofta står inför utmaningar kopplat till utbildningsmöjligheter, har samtidigt ett betydande engagemang i just folkbildning. Så här erbjuds en möjlighet att höja utbildningsnivåer, adressera utmaningar med lokal kompetensbrist, vilket potentiellt kan vara med och bidra då till regional utveckling och jämlika utbildningsmöjligheter i hela landet. Så skriver de bland annat, det var ett urval av många tänkvärda saker, och jag undrar förstås, vad får ni för tankar när ni hör det här? Jag kan ju inte annat än bara hålla med. Det är klart att det finns en väldig potential för folkbildningen, inte minst på landsbygden, att fylla precis de behov, funktioner som våra kollegor i Jönköping beskriver. Och de har ju arbetat med kvantitativa data med mycket större, vad ska vi säga, som är mer omfattande, nationellt omfattande, föreställer mig. Jag har inte sett data, men jag föreställer mig att det är så. Vi har undersökt fyra områden på djupet. Så vårt ambition är ju att försöka frilägga den sociala dynamik som ger folkbildningen specifika roller och betydelser. Både bidrar till och hindrar. Så liksom, det här är en väldig skillnad. Återigen, folkbildningen har en väldig möjlighet att vara en integrerande, utjämnande, men också demokratisk kraft, politisk kraft på landsbygden.
Det tycker jag känns som en jättebra slutuppmaning på något sätt. Men Eva, de här materialen vi har visat upp nu, de kan med fördel läsas ihop antar jag. Jaha, men vet du, det finns en rapport till som vi inte har tagit upp som heter Cirkeldeltagares vägar till arbetsmarknaden. Apropå det här med att nå ut brett även på landsbygderna. Och det där man visar där, det är att cirkeldeltagandet har ett signifikant samband med deltagande på arbetsmarknaden. Mm. I och med att man når ut i grupper, man når ju också många grupper som har en lång väg till arbetsmarknaden. Och blir det här sociala sammanhanget, ger kontakter, ger nätverk, ger trygghet, så ger man en avstamp för att börja komma vidare. Man ser särskilt för deltagare som är födda i andra länder eller deltagare med en väldigt, väldigt kort utbildning. Att där spelar cirkeldeltagandet roll för kompetensförsörjningen. Så att vi inte tappar bort studieförbunden i det här sammanhanget, för att de är också viktiga faktiskt här också. Det ska vi inte göra, men vi ska börja avrunda lite för den här sändningen. Tack så jättemycket för allt klokt som har sagts idag. På Folkbildningsrådets hemsida så finns ju mer information och alla de här rapporterna och fler att ladda ner, att ta del av på olika sätt. Så det rekommenderar vi naturligtvis. Och så säger vi tack för att du har tittat.